Martin, Martin. Pa? Come home, du har match imorgon. Nej, det är nästa vecka. Jo, de ringer från AIK. Va? Vem ringer? Det var Pa Milkvist som ringer från A-laget. Ja, oh, jag kommer. Från början jag fattade inte vad som var det handlade om. Jag kom dit, sen han sa till mig att jag skulle sitta på bänken. Jag var helt glad, så att då började jag fatta vad som hände. Det är bättre att spela på sån här plan, tycker jag faktiskt. Så då man lär sig bollen, studsar allting, man blir bra, bättre kompisar med bollen. Det här jag lärt mig. Det här jag fortsätter lära mig också. Det här kommer bli bättre, tycker jag. Oftast på natten, för att när det är mycket barn här, som nu. Nu när man har blivit lite äldre, det är lite störande eftersom de hela tiden frågar frågor om AIK hela tiden. Så här, jag kan få biljetter hit och dit och allting. Och det kommer människor som vi snackar med. Det är skönare på natten, typ 11-12. Då ingen är här, då det är mörkt, det är så här skönt. Vet, så här. Det kanske kommer någon, sen man avslutar samtalet snabbt och så man fortsätter spela själv. Vet, allting. Allt efter en match, om jag har spelat, jag bryr mig inte om jag har gjort 3 mål mot Djurgården eller någonting. Jag försöker alltid komma ut, det är inte att jag går till Café Opera och festar om jag skulle göra det med grabbarna. Jag kommer ut till Rinkeby och spelar fotboll istället och med alla grabbar och firar med dem. För att det är med dem jag har varit hela livet. Så förstår du. Det är många som ser ner på Rinkeby och allting och så här, vet, allting. Men Zlatan har öppnat dörrar tycker jag genom att ha blivit proffs och genom att ha kommit utomlands. Och när jag växte upp, jag var så här tjockt, vet, och allting så här. Det, ingen brydde sig så mycket om mig att jag spelade fotboll, ingenting. Jag var målvakt till och med. Sen det var något, jag vet inte, jag fick bara ryck någon en sommar. Jag började springa och allting och drack mycket vatten, började äta bra mat, så här, frukost, lunch, middag. Därför, sen jag kollade på många så här, spelare, det fanns en som jag kollade på hela tiden, han heter Modo. Han har alltid hjälpt mig och allting, så här, snackat med mig allting. Och en annan, Damir, de hjälpte mig hela tiden. Så här. De blev lite av mina idoler, sen jag bara, jag ska bli som dem. Så det var mitt mål hela tiden. Så här. De stora spelarna som Ronaldo, de kollade jag nästan aldrig på. Jag kollade bara mest på typ Modo och Damir då. Titta upp, får inte titta ner, för allting kan hända i mitt kvarter.